Ja, där sitter du med en navkapsel, ser jag. Ja, precis. Vet du, jag träffade en kille en gång som tog en navkapsel från bilen sin, bröt loss den med en sked han hade i bakfickan. Och så vände han upp och ner och så plockade han fram ett paket fil och lite bröd. Och så gör han sin filbryta i navkapseln och så sätter han sig där ute dagen efter midsommarafton och så käkar han. Ja, ni som vet, ni vet ju vem det var, men att jag säger ju inte här. Den här navkapseln åtminstone, den är faktiskt alldeles ny, men ja, så det man kallar för new old stock då. Och den är till en bil som hette Borgward. Och Borgward, det var en bil som gick i konkurs ungefär 1961. En tysk bil. Bra kvalitet, snygga bilar och så. Även om folk säger att de dansar en sommar så... Ja, de var rostbenägna, men att det var en kul bil. Borgward, här. Kommer du att käka filen där också, eller? Nej, men det är klart. Om du grejar en Borgward Isabella Coupé till mig. Du ställer den här på gården och säger grattis PO på 65-årsdagen. Då lovar jag, då ska jag äta fil ur den här.